God morgon, vad fan, nu är det dags igen. Ja, det är inte så länge sedan sist faktiskt, så det är skönt. Ja, vi går efter stora abborre idag då och har kanske, ja det är väl tre spots egentligen som jag hoppas på att det ska kunna finnas lite och leverera någonting. Det blir ganska kort dag så det blir väl kanske mest då ja, men nöta de spotsen där som jag tror på. Sen vet man ju aldrig, det märker vi ju ganska snabbt när man kommer fram om där är fisk eller inte. Är det inte det så får man ju hitta på någonting annat, men vad fan. Det kommer nog bli en jäkligt fin dag här med soluppgång bakom mig. Det är 10 grader i luften just nu, klä på mig lite till. Lätt bris, fy fan så fint. Ja, en kaffe får man hälla upp, ta på sig lite kläder och sen börjar vi glida mot första spot och så ses vi där. Illröd. Jajamän, stiger upp där. Ja, fy fan vilken morgon. Ja, helt underbart. Okej, okay, vi är framme på första spot. Jag börjar med en piggy chair här. Gigga hem den tänker jag. Och här ser faktiskt ut att vara fisk här på botten med. Så det är ju lovande. Känns lovande. Vi kan ta och gigga hem lite här först. Se om vi kan ta några. Ser rätt hett ut faktiskt. Nej, nu väntar vi bara på hugg här. Gigga piggy-kärden hem över botten. Dunka ner. 7 meters djup. 15 gram skalle. Det är ju väldigt lugnt och fint så kan jag köra lättare också, men det gör inte jag idag. Fiska upp ytan. Ja. Bästa att komma upp så här tidigt på morgonen. Var med lite innan solen börjar gå upp. Kommer ut och så kommer den och så vi passar väl här lite. Ofta mest vindstilla tiden på dagen med. Precis på morgonen innan solen har kommit upp. Är det något som är efter? Ja. Det är en räckare som är efter. Låt den sjunka ner till botten. Ligga där lite. Vi får se. Nej, vad fan. De verkar inte vara så där jätte aktiva. Men vi tar och chatterbaitar lite så kan vi kanske få igång då. Jag håller på att sätta karocken i fejan på mig själv. Då funderar jag på, går det att sätta en extra vikt på de här utan att man förstör gången? Det undrar jag. Nu experimenterar vi här lite. Vill man ju bara inte att den ska komma under. Oj, oj, oj. Jag har fått sig en kula där under. Hänger ner, dinglar. Ding, ding, ding. Sätter den på kroken. Vi får se om det håller sig. Eller hur det går. Nej, jag trillar micken. Micken ner. Om jag kommer ner lite. Här är ju ändå ganska djupt. Jag vill ju gärna hålla mig hyfsat nära botten. För det är där jag kan se dem. Trassel, trassel. Kör vi. Första testet med extra tyngd på chatterbaiten här. Får vi se om vi väcker någon till liv. Ner till botten med dig. Så, och så kör vi. Ja, vi chattrar den. Jag vet inte om den chattrar sämre kanske. Eller? Kanske gör lite mindre vibrationer dock, men den vibrerar ju ändå. Nej, jag vet inte. Jag tror jag tar bort den ändå. Känns inte riktigt 100.
Den chattrar nog inte riktigt lika bra som den gör utan den här. Men ja, ja, man måste ju försöka och det finns säkert något annat smartare sätt att göra detta. Men nu hade jag inga andra vikter. Får man testa. Får den också. Så. Det är den. På med den. Och för er som gillar att pilla lite så är det ganska kul att sätta ihop de här. Man kan köpa lite olika färger på kjolen här. Lite olika sorters jiggar. Den här gillar jag som fasen. Det är någon striking. Ja, det är någon jerk bait. Och så är det skvadronskalle. Och en... det är inte large på skedarna där. Ja, om den nu heter medium. Jag tror det är... 10 gram skalle där med. Men det är faktiskt jäkla kul att sitta och knåpa ihop sina egna grejer. Och alla de delarna här, de hittar ni på Borrebutiken som sagt. Det vet ni säkert redan om, men jag säger det ännu en gång till. Här ser jag något som kommer in. Nej, jag ska nog sätta på vibrationsbete då kanske. Tror jag väl på... Nej, vad fan, vi kör. Vi kör den här tailspinnen lite. Visar ju ändå ganska stort intresse för den, så vi fiskar på med den. Ner till botten, tänker jag. Där satt fisk på droppen. Fucking nice, yeah. Det var bra. Det var en... Nu ska se, vad har vi? Vi har inte mycket till liv nu. Säkert en liten gädda, men... Nu ska se. Eller, vad har vi? Nej. Fin. Abborre. Här är det. Det är en fin abborre. Oj. Jag har stått och kastat prick. Och så slänger man på en... Oh, du är faktiskt riktigt stark. Och du är jättefin, är det? Jajamän. Vilken första fisk för dagen. Den är skitfin. Jag tror att vi har en uppgradering i höstabborren. Det är sjukt nice. Ska vi se här. Lite förstör spö och ringar. Hej, eller hallå. Första spot levererar. Fan vad nice. Jag tar och gör regg på den här direkt. Tänker jag. Jag tror att det är en uppgradering. Oj. Det här riktigt jäkla biffig abborre. En biffig i alla fall. Vi får se. Du bör vara över 44 cm, va? Och den tog på en gyro tailspinne från Sixth Sense. Den hittar ni också på Borrebutiken. Det är sjukt nice den faktiskt. Och det märker man, nu har jag kastat ned och jiggar och grejer på prickkastet. Och så kastar man ut denna betestim. Smack direkt bara. Nu har vi en 45 cm, så det är bara att uppgradera med 1 cm, men skit i det. Nu ska jag få gå tillbaks. Direkt här. Så. Ska vi få simma tillbaks. Så. Good. Så, fett nice. Det är riktigt fina, bara det här första. Och första spot och grejer, så det är lovande och det är skönt att man... ändå har lite koll på vad man gör, att ja, man sticker mot, ja, man kollar djupkarta och grejer och sånt och så hittar man, ja, men här är fina spots då. Ja, och sen åker man ut, man testar det, kastar lite, man hittar ett par fina ekon, sen slänger man på ett bete som fungerar. Det är det ju ibland att, ja. Man fiskar med fel beten helt enkelt, så testar man runt lite och sen smäller det på.
det är bra. Då ska jag byta beten. Sen är ju det en jäkla fördel när man är två stycken och fiskar, när man kan fiska olika beten och sånt. Där har man ju en klar nackdel när man är själv, att man kan ju bara göra hälften så många kast. Testa hälften så många beten. Men ja, då har jag tekniken som hjälper mig där för att hitta fisk och se hur de reagerar på grejer. Så det är en stor fördel med tekniken då också, såklart. Fiskar man utan den får man fiska lite mer i blindo och testa allt möjligt. Ja, vi kör väl vidare med gear och tailspinner där. Fungerar ju ändå fint. Sätta på mig den riktigt. Tog med jackan, det är ju varmt nu. Om det är för att temperaturen stiger eller om det är för att man får fisk som man blir varm, jag vet inte. Taggad blir man i alla fall. Riktigt kul. Nästan som om jag skulle tagit en vikt på den, för den var jävligt stor, hög. Fin, men skit i det. Det är måttet som räknas. Tar och kastar in där. Ser ut som att det kan vara någonting under betesfisken. Får jag se om det hugger på. Gäller det att vara med nu? Ja, oh! Det var hugg. Darn. Under betestimmet. Här ser vi att det är följande fisk efter. Eller jag ser det, ni ser det inte. En rulle som skulle behöva servas, antar jag. Låter lite när man vevar. Några följare eller? Jag ser ganska dött ut just nu. Så kan det ju varit ett stim som bara simmade förbi innan då. Med den 45 där. Jag ska leta runt här lite så. Får vi se om vi hittar någon mer eller om det är dags att byta spotten då. Jag har hittat vad jag hoppas är ett jättefint stim med abborre. Som är här på botten. Kan nog smälla vilken sekund som helst nu. Där ja, fy fan så fint. Fan vad kul. Oj oj oj, det här är väl inget dåligt stim heller. Så vi ska se om vi kanske kan ta ett par stycken. Ja, du var inte så jäkla stor, men du gjorde jäkla bra ekon, vet du. Ska vi se här. Där har vi den på piggkärd. Ska sumpa dig lite. Se om det är någon mer som är sugen av er. Oh, det var bite. Det var ett hugg. Ja, ja. Jag skiter det. Jag ska släppa ut den här firren. Nu ska man tillbaks. Jag bara vänder hoven här. Så mycket att visa. Upp. Hej på dig. Simma tillbaka till dina kompisar som är precis här nedanför. Det blir det jättebra. Här är ett par andra jättefina ekon. Nej! Skojar du med mig? Skojar du? Yes! Det är fina ekon. Fan. Den är jävla fler ändå, va? Där är också. Många fina fiskar nu, va? På lodet. Brr. Nej, det är väldigt trögt. De är inte alls sugna på. Ja, de har visat lite intresse för chatterbait och tailspinner där, så det är väl vad jag kommer att fortsätta med. Men jag ska röra mig neråt här mot nästa spot. Då får vi se hur långt vi kommer. Om jag ser massa fisk eller om jag hinner hela vägen fram och käka lite frukost med. Kanske tänker jag att jag har med sig mäska hem fisken här, men
Det är faktiskt overnight oats. Som är jäkligt smidigt att ha på sjön. Bara slänga ihop det dagen innan och sen är redo att äta. Bara plocka ur kylen. Hinner man snabbt iväg. Behöver man inte stå och fixa massa på morgonen där. Sjukt gott. Mm. Står på ett stort, stort flak. Det är 6 meters djup här. Sen, ja, det är väl egentligen kanten jag är ute efter, men nu står jag långt in på flaket. Men jag måste ju kolla runt här liksom, se hur det ser ut. Jag tror att när vi kommer över flaket ut mot lite, lite djupare vatten så kommer det bli lite hetare igen. Och sen ska jag dra mig ut med hela kanten. Ja, precis i sluttningen då, från 6 meter ner till, jag vet inte vad vi har där, 10. Ja, det går ju neråt i alla fall. Så får vi se om vi kan hitta någonting där i alla fall. Den här dimman gillar jag, för det är skönt när man filmar då, för då ser man ju inte så mycket av bakgrund och grejer. Om man skulle få någonting fint så behöver man inte, ja, det är ingen som ser exakt vart man är, utan man är bara på sjön liksom. Så är det. Bra filmningsväder. Stänger jag precis av kameran, för ja, jag tänkte det blir nog ingenting, och så bara smalde på gäddan, men han kuttar min tail där, jäklar, så jag får slänga på en ny. Ja, ja, så kan det gå ibland. Då är de striking, vad heter de? Blade Minnow, jag kör med som trailer. Det luktar kaffe också, så det är inte så dumt. Inte för att jag tror att fiskarna kanske bryr sig så mycket om det. Men det är gott när man kan man smeta in lite fingrarna så blir man av med fisklukten. Bra tips, vet ni. Ja, ser jag en båt som har kommit ut nu. Full fart, han ska neråt i sjön. Är det där de stora fiskarna gömmer sig då? Jag vet inte. Han ser ut som han har koll på vart han ska. Har en plan för dagen. Nej, jag har väl kollat av den här tredje spotten ganska mycket nu. Och den, nej, det visar ingenting. Så, nej. Och båten, han tvärvände. Han har antingen glömt någonting eller så såg han mig. Och så bara, måste åka dit och kolla om jag inte får en fisk. Tror att när han kör tillbaka, jag vet inte om det är nöjekörning eller vad fan han håller på med. Aj, aj, aj. Det är ingen nöje på sjön om man inte fiskar, va? Så är det. Nej, jag tror jag drar mig mot första spot istället där. Och jag kanske ändå kör lite pelagiskt här på vägen. Och det hade varit jävligt kul, men just det var länge sedan jag fick upp någon nu. Eller fiskade efter den så överhuvudtaget. Så det hade väl ändå varit lite kul, vi får se. Den har reagerat i alla fall. Vi har sakta här. Kom igen då. Den är med. Aj. Nej. Gick bort. Såg ju så sugen ut. Nej. Jag har fått en fisk, va? Det är inte det jag kastar mot, men absolut. Det är väl en borre. Inte den största, men det var väldigt länge sedan jag såg en fisk. Du har blivit lite köttad, du, va? Vem har varit på dig? Är det någon fågel eller? Kanske? Du har varit inne på grundvatten. Ja, men borre. Hej på dig. På Fox Ridge. Funky Worm heter han ju, för fan. Fox Ridge Funky Worm. En båt till, längst bort. Står och fiskar vassen. Är det hett eller? Jag vet inte. Jag har inte testat. Kommer inte göra det idag heller. Det är väldigt svalt intresse från deras håll. Jag tycker att det är bara jag som visar intresse hela tiden, vilket är ganska tråkigt. Så är det. Får man bara bryta upp och ja, gå vidare till nästa. Så är det. Ja, jag är tillbaka där. Jag fick den fina abborren innan. Vi kör samma koncept där. Vi kör en tailspinner och så bara kastar vi in det. Det är lite grundare. Det är mycket betesfisk. Så får vi se. De verkar lite fega. Någon som har sagt till dem att de inte ska äta, va? Åka lite närmare och så tar vi en adrenaline bug. Ska vi se.
kommer vi ner här. Det här måste väl ändå. Jag kan ju inte hugga nu. Koll på spötoppen, där sitter den. Oj, oj, oj. Jajamän. Adrenaline bag, kunde de inte låta bli. Den är inte jättestor, men det är ju abborre, vilket är kul. Oj, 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 oj. Så. Roligt att se dig. Jajamän, på adrenaline bag. Ja, jag släpper tillbaka den snabbt så. Nej, nu blir det mot rampen här. Nu är dagen slut. Klockan slog precis 12. Så då får vi lägga ner och åka hem. Ja, det var väl ändå... Ja, men jag vet inte. Jag hade inte förväntat mig så jättemycket. Hoppas jag mig alltid. Och fick ju en på 45 där. Så det är ju... Och den var jättefin, riktigt fin fisk. Det finns potential, det finns mer fisk. Men jag hade lite svårt att få dem till hugg idag. De såg inte riktigt så taggade ut. Och det syntes på betesfisken med att de var liksom inte så stressade av att de stora var runt omkring. Så jag vet inte riktigt. Ja, nästa gång då blir det säkerligen en gäddtävling den här sista på Falkenbergs Predator Cup. Final, så det ska bli jäkla kul. Ska vi fiska gädda som sagt. Ja, vi får se hur det går. Japp, japp, japp. Vad den fina abborren tog på idag då? Det var Gyro Tailspinner från Sixth Sense. Och den hittar ni också på borrbutiken där. Den är riktigt läcker. Den smaskar i sig den när den bara droppade ner. Och det är väl då den arbetar så. Den arbetar fint hela tiden, men den arbetar ju liksom, snurrar på skeden när den droppar. Så det är riktigt hett ibland. Och idag, ja, riktigt hett. Jag hade ett hugg på den. Men det var ju en riktigt bra fisk, så det är alltid bra. Byta mycket beten, se vad som fungerar. Ja, vad hade vi mer? Det var adrenaline bag tone och det, men det har ju varit små de andra, så det har inte varit så jäkla mycket att visa upp så. Men så är det ibland. Man kan inte alltid få massa fisk och ja, så är det med fiske. Det har varit en riktigt, riktigt fin dag på sjön. Härligt att komma ut. Så det. Ja, men då ses vi nästa gång och fiskar lite gädda istället. Och ni har det jäkligt bra nu. Hej på er!